vägen när de går. Ja, men det inte. Jo men alltså hela vägen, jag lovar. Det var hela vägen. Alltså det var verkligen så att det blev så här. Ja men för fan mig, det var ju det! Och inte såhär, och hej på dig, du är vacker. Och jag tänkte såhär, fy fan om jag inte får dem 5 minuter så tar jag själv. Ja, han är ju snygg! Ja, alltså vet du hur snygg han är? Du borde ta chansen nu. Ja, eller ja, kanske. Jag vill bara ta den. Han har en jävla hockeyrumpa, vad är det för fel på den? Alltså varför är du så snygg på den? Har du sett det? Har du sett hans armar? Har du sett hans armar? Det är sjukt. Jag kan lyfta 100 kilo. Han skulle kunna ta mig så här. Alltså han skulle kunna göra det. Han skulle springa runt med mig. Men han är en där sexorna. Jag ska visa dig Hansen. Fan du. Du säger som i helgen bara. Arröken! Det är jävla hårdbotte. Vad ska vi göra? Får det vara här inne när det... Jo, Han har inte sagt att vi har spelat liksom. Hej, vad kör vänner? Daniel, Oskar. Hälsa till kameran och säg hello bye. Vad ska jag säga? Daniel är en riktigt bra elgitarrlirare. Och en riktigt bra sångerlirare. Han sjunger jävla bra toner. Ja, och Daniel känner Tix. Ja, Tix. Ja, De är bara riktigt snygga. vi måste dra. Vi tar fram det. Vi måste gå nu. Vi ses.